Rädd? Nej, det vet jag inte ens vad det ordet betyder. Men beredd, jaha. Jo, men det är jag inför Halloween. Måns, vad gör du? Förskräcklig spaljé, inte sant? Vad var det? Kanne! Det var bara kanne. Stäng det där fönstret, någon kan ju bli rädd. Kom och se, hjälp det spökar under Halloween. Buh.